Är det den alla de tunnorna där uppe som går eller? Inte susning. Kontakt. Det är vi. Boys, boys, hjälp till här, de kommer här. Akta dig en del tonel. Akta dig, kommer träna. Men är det bouncear. Men är container med i spel då, för bangränsen går ju. Antar man, får man. Fan, det var så bra. Det var så sjukt. Akta där. De är så precis vad som händer. Han måste titta på luften idag. Jag tror någonting är här. Får man gå in där då? Ja, det
Ja, jag fyller för luft igen. Jaha. Ah. Jag har folk uppe vid containerna. Sixpot är där. Swiffer är där. Medic! Medic! Runt hörnet, håll det lågt. Längre fram. Akta hörnen där nu. Swiffer, akta huvudet! Vi var Jason, vi var bravo, va? Vi var bravo! Nej, det är en grå container. Ja, kom! Fisk bakom, det är en orange. Jag måste rycka tillbaka, det är sjuka ändå med att folk nu. Jag får till när vi vågar och flagga. Det var lite problem här. Den gula började ta den här. Nej. Eller bolten. Vad är det vi pratar om? Oh.